Välkomna till UF Linköpings webb-tv. Ikväll gästades vi av Sverigedemokraternas partiledare Jimmie Åkesson som för första gången presenterade dess utrikespolitiska partiprogram och presenterade frågor kring deras Europapolitik. Jag tänkte börja lite med kriget i Afghanistan som pågår efter 8 års strider. Förra veckan dog 2 svenska officerare i en attack. Hur ställer sig Sverigedemokraterna till kriget? Vi tycker det är dags att vi inleder en avvecklingsprocess i Afghanistan för den svenska insatsen. Ta hem våra soldater successivt, inte alla på en gång, men under en period. Och sen inrikta vår insats där istället på humanitärt bistånd och på civil krishantering. Det tycker vi verkar mycket bättre. Du tycker att det finns ett internationellt ansvar? Jo, men jag tror att man kan ta det internationella ansvaret på ett annat sätt än att delta i ett krig som vi faktiskt gör idag. Jag tror att biståndsarbete och krishantering är mycket mer effektivt om det man är ute efter är någon form av trygghet och stabilitet för lokalbefolkningen i Afghanistan. Hur ser du på att Sverige krigar under NATO-mandat? Jag tycker inte att Sverige ska kriga överhuvudtaget. Och det är klart att vi kan delta någonstans på FN-mandat, och det har vi ju även här såklart, men jag tycker inte att vi ska vara i vare sig Afghanistan eller någon annanstans och kriga på NATO, med NATO eller med USA eller vad det nu kan vara. Jag tycker att det är fel. Du nämnde ju tidigare under föreläsningen om varje folks rätt till frihet och självbestämmande. En central fråga här är ju samerna, som bekant är Sveriges ursprungsbefolkning. Men trots detta så utsätts samerna för koloniala angrepp av den svenska staten. Och den största kilen mellan samer och staten är de så kallade fjälljaktsreformen från 1992. Hur ställer sig Sverigedemokraterna till samernas rättigheter? Samerna är ju, nu är det inte helt oomtvistat i för sig vem som är ursprungsbefolkning och så, det beror på vilken del av Sverige man talar om naturligtvis. Men att samer har hemortsrätt i delar av Sverige, det kan vi vara ganska överens om. Och det har jag inga synpunkter på egentligen. Jag tycker att samerna har rätt till kulturell autonomi. Jag tycker det är rimligt att samerna själva får bestämma hur man vill använda statliga kulturpengar till exempel som är öronmärkta för just samisk kultur och så. Vi har ju en problematik, det finns en gigantisk problematik egentligen, framförallt i Norrlands inland, kring den lokalbefolkningen kontra då renägande samer och samebyar och liknande. Nu är det där på väg att förändras i och för sig, men det finns en sån konflikt där du idag har ungefär 10% av samerna som bestämmer det mesta. Och det tycker jag är en felaktig ordning. Så du vill alltså verka för att Sametinget får mer inflytande över beslut som rör dem själva? Det är något som ni vill kämpa för? Om det ska ske inom ramen för ett sameting eller hur det ska ske, det vet inte jag. Det är, i det här läget tycker inte jag det är särskilt intressant. Det viktiga är den principiella frågan här. Jag tycker att samer ska ha viss kulturell autonomi i Sverige. Och de ska kunna garanteras att leva vidare som en samisk kultur och nation. Det kan jag vara en garant för. En annan väldigt intressant fråga är vapenexporten. Sverige är ju trots sin litenhet en av de största exportörerna av vapen i världen. 2005 exporterade Sverige vapen till ett värde av 8,6 miljarder kronor. Och det är ju någonting som vi kan bidra till massiva flyktingvågor runt om i världen. Låt säga att ni kommer till makten 2010. Hur har ni reglerat den svenska vapenexporten? Vi har inte landat riktigt där, men generellt sett, det här kommer komma med. Frågan om försvarsindustrin kommer finnas med i vårt valmanifest. Jag tycker att den är viktig för de svenska jobben. Sen är det självklart så att ingen tycker om vapen, eller det finns säkert de som gör det, men de flesta tycker inte om vapen. Men vapen finns och de kommer att tillverkas i alla fall, och då kan det lika gärna bidra till svenska jobben. Så. Du tycker att det kan bidra till svenska jobb, trots att det samtidigt bidrar till flyktingströmmar runt om i världen? Du har varit för en eventuell vapenexport ifall ni hade kommit till makten? Ja, Sverige ska ha en vapenexport. Det är jätteviktigt. Och det är ju det är inte bara tillverkning av vapen, det är också forskning och sånt som finns i Sverige. Och det är klart att vi behöver de jobben, vi behöver den industrin, det är klart. Men samtidigt är det klart att det är klart att det måste finnas restriktioner, det är klart att det måste finnas en vad ska vi kalla det för, en form av regleringar även kring det där. Och så jag upplever att den här branschen är väldigt korrupt på många sätt. Men som sagt, de här vapnena kommer att tillverkas, så då kan vi lika gärna tillverka dem i Sverige om vi nu är bra på det och har konkurrensfördelar. Okay. Men är man då inte skyldig att ta konsekvenserna av det? Och då syftar ju främst på flyktingfrågan.
Nu är det ju inte, Sverige krigar ju inte annat än i Afghanistan. Då. Nej, alltså jag syftar med på, du menar att om ni kommer till makten så kommer ni absolut verka för en eventuell export och så vidare. Är man då inte skyldig att ta konsekvensen av det? Ta ansvar för? Men det gör ju Sverige. Vi tar ju såklart konsekvenserna. Ja, men jag menar er. Nu tror jag inte att Sverige är skyldigt egentligen till särskilt mycket. Därför att om inte vi hade tillverkat de här vapnen så gör någon annan det. Så att det är egentligen inte det stora problemet. Sverige är ju världsledande när det gäller bistånd. Vi är också världsledande när det gäller flyktinghjälp och annat. Och det har jag inga problem med att vi är så länge det sker på rätt sätt. Och det är väl ett sätt då att kanske avhjälpa de problem som uppstår. Sen som sagt, jag tror inte att den svenska vapenexporten kommer att förändra särskilt mycket i det här avseendet överhuvudtaget. Okej. Sista frågan, och den är ju ganska typisk. Vill du definiera vad svenskhet är för något? Och då vill jag ju inte att du definierar vad det inte är, utan att du definierar vad det är nu idag. Okay. Hänger du med frågan? Ja. Svenskhet är det inte. Svenskheten är naturligtvis det som svenskarna upplever som viktigt för svenskarnas gemensamma identitet. Vad kan det vara till exempel? Det kan till exempel vara kollektiva minnen, den gemensamma historien såklart. Det kan vara sociala koder, hur vi hälsar på varandra, att vi ställer oss i kö när vi ska handla eller vad det nu kan vara för någonting. Den typen av ja, förvisso ganska vardagliga saker men som är en del av vårt sociala kodsystem. Och sen handlar det också såklart om språket och rättsuppfattning och hur vi ser på hur samhället ska styras, hur vi ser på konfliktlösning och hur vi behandlar våra djur, hur vi ser på jämställdhet mellan könen och sådana saker. Du pratar om jämställdhet, du pratar om ja, hälsandet och så vidare. Men är inte det faktorer som ändå byggs av välfärd och ekonomiska förutsättningar? Men tidigare, innan 1990-talet eller 1900-talet överhuvudtaget, var det ganska, såg det inte heller särskilt bra ut i Sverige kan man ju säga, om man jämför. Tycker du inte att det är någonting som går ihop där? Jag är inte säker på att jag förstår frågan, men jag ska försöka. Men alltså, du talar om jämställdhet och du talar om att det är liksom det som är en del av svenskheten, de sociala koderna och så vidare. Är inte det faktorer som byggs upp av välfärd? Det skulle det väl förvisso såklart kunna vara. Ja. Men vi kan ta barnaga då, som är en modern del av den svenska kulturen, men som jag uppfattar som där Sverige då har gått i bräschen för någonting till exempel. Och sen har andra länder följt efter. Så alltså, det är klart att det är klart att kulturer förändras över tid och det beror på olika saker naturligtvis. Men det intressanta är ju egentligen den svenska identiteten och hur den formas och hur svenskarna upplever den. Om den kan bidra till att skapa en inre solidaritet i det svenska samhället så att vi kan upprätthålla välfärden. Det är egentligen det som är intressant. Mm. Okej, Jimmie Åkesson, tack för att du ställde upp en intervju. Fler klipp går att hitta på vår hemsida utpost.org.